Ska man ge en tiggare pengar eller ska man inte göra det? Det är frågan. Svaret ska jag tala om här. Det är så här att tyvärr först och främst vill jag tala om att det finns många som inte som tigger som verkligen som inte behöver pengar. Alltså de behöver inte de pengarna. Det är organiserat, det är maffia och så som ligger bakom. Så det är maffiorna som tar pengarna, den största delen. Så att det är mer vanligt idag att det är så än faktiskt det finns riktiga tiggare. Sådana som verkligen är hemlösa och så vidare som verkligen behöver pengar. Men skulle man ge till en person som inte behöver pengar så är det ju den som drar över en dom över sig. Man har ju själv gjort vad man trodde var rätt. Men förutom det då, om man ser en person som man känner, liksom den här personen är äkta, han behöver pengar. Ska man som kristen ge den personen pengar? Jag ska svara på den frågan. Först och främst vill jag säga att Jesus har sagt till mig att alla snåla människor kommer brinna i helvetet. Är du kristen kan du inte vara snål. Men du ska inte heller vara dum. Så att när du ser en tiggare, om du har pengar, om du har mat i kylen hemma, du har pengar som du inte behöver, om man säger så. För du klarar det redan. Och du ser en tiggare som sitter där som verkar behöva pengar. Då är det så här att du ska först gå fram till den personen och berätta att du vill berätta till honom, tala om Jesus till den personen. Vill tiggaren höra om Jesus, om sanningen, så ska du ge den personen pengar. Blir tiggaren så här, nej, jag vill inte höra, nej, jag är inte intresserad av Jesus, liksom, nej. Då ska du strunta i att ge den tiggaren pengar. För vill han inte höra om Jesus så kan han liksom hoppas på att någon av hans avgudar, eller om han inte tror på någonting, att någon annan kan hjälpa honom i så fall. För att sänder Gud någon som går förbi en tiggare som är kristen, så ska man först predika ordet till den personen och tar den emot det så ska man ge den personen pengar. Vill den inte höra, skippa och ge den pengar. Säg det till den. Okej, du är inte intresserad av att höra. Jag hade tänkt att ge dig pengar annars, men hej då, liksom. Så är det. Gud välsigne dig.